hade jag tänkt att vi skulle ta upp ett av de mest kända kriminalfallen i vår svenska kriminalhistoria. Och det är, idag så är det drygt 125 år gammalt. Det är det så kallade Yngsjömordet. Det innehåller tre personer. Dels en kvinna som heter Anna Månsdotter. Vid tidpunkten för mordet är hon 48 år gammal. Och det är hon som kommer att få bära ansvaret som huvudman. Hon har en son som är 27 år. Han heter Per Nilsson. Och sen har vi den tredje personen som är offret. Som heter Hanna Johansdotter. Hanna är gift med Per och de har gift sig ett halvår tidigare. Per har fram till dess levt på gården där han bor tillsammans med sin mamma. Och det är redan känt på byn att de lever i ett osunt förhållande. De har en sexuell relation med varandra. För att få slut på den här ryktespridningen så bestämmer man då i något läge att Per ska gifta sig. Och det gör han med Hanna, Johansdotter. Anna har i det läget avflyttat från gården. Men hon är inte särskilt nöjd med det arrangemanget, utan hon plågas av svartsjuka och sådär. Och en vanlig och oinbjuden besökare på gården. Någonting som inte uppskattas av den unga hustrun. Där mordet inträffar då den 28 mars på gården där de bor, och då har Hanna redan innan bestämt att hon ska flytta därifrån. Och ett motiv som har anförts till mordet är att då skulle ju ryktena komma tillbaka på byn med full styrka. Hon har dessutom bestämt med en granne att han ska komma och hämta henne på morgonen där och hjälpa henne med flytten. Men när han kommer dit och väl blir insläppt så hittar man henne liggande i källartrappen. Tidigt på morgonen eller sent på natten här den 28 mars så har Anna och Per gemensamt tagit Hanna av daga genom att först slå henne medvetslös med hjälp av ett vedträ och sedan strypa henne. Och sen så placerar de henne i källartrappen då i ett försök att få det hela att likna en olyckshändelse. Men det där köper ju inte byborna riktigt, för de är ju klara över historiken. Och i samband med den obduktion som görs så upptäcker man då också att hon har blivit strypt. Den här Per, han erkänner ganska omgående att han är inblandad i det här, men Anna Månsdotter nekar. Det där kommer så småningom att leda till ett flertal olika rättegångar. Men när man är färdig med det hela så kommer båda att ha dömts för mord och för incestbrottet, och båda döms då för mordet till dödsstraff. Med Per så blir det långdraget, och den här incesthistorien har ju då vunnit vid spridning, och det slutar med att han söker om kunglig nåd, och det får han också. Hans straff omvandlas till ett livstidsstraff, och utav det så kommer han att avtjäna 23 år. Han muckar från anstalt på julafton 1913. Kring den här historien så har uppstått en omfattande mytbildning. Den som avrättar Anna Månsdotter är den icke helt obekant skarprättaren Dahlman från Stockholm. Det går olika historier om att han var tvungen att hugga upp till tre hugg innan han lyckades få kål på henne. Men det vore att göra Dahlman orätt, för att hon dör redan genom det första hugget. Men
Hon är lite skakig naturligt nog, så att hon rör på huvudet hela tiden. Så att det första hugget kommer ändå ta snett över ansiktet, vilket framgår av den dödsmask som man låter gjuta. Anna Månsdotter är för övrigt den sista kvinnan som avrättas här i landet. Ja, det är väl ungefär historien i sammandrag. Och här har vi hennes dödsmask. Du kanske ska hålla upp den här. Jag tror att det är läskig. Ja, just det. Jo, nej, det är ju ett hugg som Dahlman utdelar, men det tar lite högt då. Inte över nacken och halsen, utan det tar med sig underkäken. Men du, varför blev det så omskrivet det här fallet? Själva hanteringen var väl knappast uppskattad inom, vad ska vi kalla, bland den bildade borgerligheten. Och de ville ju att sånt här skulle helst ske i största tysthet och under diskreta och medicinska former. Vad själva avrättningen beträffar, var det andra så innehöll, var det en andra själva brottet, ja. Ambulanger så. Det var ju en ganska gruvlig historia med fysisk kärlek mellan en mor och hennes son. Och hur offret är då den unga hösten. Mm. Så att det var nog inte så konstigt. Den innehöll ju alla komponenter och 100 år senare så är den väl mer aktuella än någonsin, kan man säga. Och det är ju också orsaken till att den här historien lever så starkt som den gör. Nämligen det där incestuösa inslaget i motivbilden. Mm. Och det var alltså Anders Gustav Dahlman som avrättade Anna Månsdotter. Det var hans första avrättning och den gick inte helt planenligt. Och så här nära har ni nog aldrig kommit skarprättare, Dahlman. Nu ska vi sätta sanningen på pränt. En gång för alla. Jag hade ju inte mer än hunnit hem. Så började lögnerna i aviserna. Skarprättare Dahlman från Stockholm lär på himresan från avrättningen och yttrat att han aldrig mer skulle vilja avrätta någon. Han hade blivit mycket upprörd vid fullgörandet av sitt hemska uppdrag. Ja, jag kan det utan till. Lögner behöver man bara läsa en gång. Sen kan man återge dem i sömnen om så skulle vara. Vad jag sa var att om jag hade huggit fel eller på något annat sätt darrat på manschetten, så hade jag tagit avsked omedelbart. Då hade jag varit fel man på fel plats. Men nu var det ju precis tvärtom. Just det. Jag visade att jag var en riktig skarprättare som kan hugga av det han ska. Det var ett mästarprov som hette duka. Sitter du bra? För nu ska jag diktera sanningen för dig. Hugget blev däremot inte så perfekt som jag vill att det ska vara. Medan hon jämrade sig och darrade som den kärring hon var. Och rörde huvudet just när bilen föll. Detta medförde att hakan och en del av tungan kvarstannade vid kroppen. Det var dock tillräckligt resolut för att bli gjort i ett hugg. Jag blev också komplimenterad av borgmästare Blomberg för det solida hugget. Och nota bene. Alla mina efterföljande avrättningar har utförts oklanderligt. Det här var ett utdrag ur enmansföreställningen Att hugga huvudet av ondskan, skrivet av Klaus Fischer och framfört på Långholmens
fängelsemuseum. Och skådespelaren kommer här. Anders Ahlbom Rosendahl, välkommen hit. Tack. Ja, hur svårt var det för Dahlman att genomföra den där avrättningen? Jag tror det var ganska svårt. Det var ju inte minst så att man måste betänka att det var första gången för honom. Mm. Och det var dessutom en kvinna. Och han hade ju många kvinnor i sin närhet som stod honom väldigt nära. Mm. Och det sägs ju också att han vid alla de här övningarna som han gjorde, han övade ju på trädockor. Också draperade en sån här trädocka då med en klänning. Mm. För att, han hade övat innan då. Vad säger du? Han högg snett. Ja, han högg lite högt. Ja. Ja. Men och han, totalt kommer han under sin aktiva tid. Det är en period på 20 år. Så kommer han att avrätta 6 personer. Och det här är första gången som man gör det. Och med handbilar då. Mm. Den yxan som vi har där borta. Den är original faktiskt. Det var just den som användes den gången. Och de följande 4 gångerna. Men sen så köper man in från Frankrike en modern och mycket uppskattad uppfinning som kallas för giljotinen. Mm. Men den kommer bara användas en gång. Och den var helt enkelt för stor för att släppa hit, så den stod kvar på polismuseet. Och det var sista avrättningen i Sverige? Det var den sista avrättningen i Sverige. Det var 1910 och det var rånmördaren Ander. Ja. Det händer efter det, för dödsstraffet tas ju inte bort förrän 10 år senare då, att folk döms till dödsstraff. Men i avvaktan på den här lagändringen som ska till så får de då nåd och så omvandlar man det till livstidsfängelse. Mm. Hur såg då skarprättare Dahlman på sin uppgift, alltså att vara rikets första avrättare? Han var ju väldigt noga med att framhäva detta som ett ämbete. Mm. Alltså strikt. Han var ju godtemplare och ansåg ju att det här var en väldigt väsentlig uppgift. Ett uppdrag som överståthållarämbetet hade. Det är viktigt att betona. Det var ett ämbete som man hade. Han hade lön, inte bara från Stockholm utan från övriga län i landet. Han fungerade som nationell bödel under en period på 20 år. Mm. Och 6 gånger så avrättade han folk och då fick han en särskild bonus för det. Va? Nackpengar kallades det. Mm. Sen bodde han i Stockholm, han bodde på Sankt Eriksgatan och han var vicevärd i huset där han bodde. Och säkert i kvarterets unga, de skötte sig nog när han var i närheten. De var rädda för honom, ja, tror jag. Ja, jag är fullkomligt övertygad om det, för det var en man omslutsad av ett ansenligt rykte. Ja. Och på hans dörrskylt som finns kvar också så står det att innanför där så bor skarprättaren Dahlman. Mm. Tack så mycket ja. För att du kom hit. Tack ska ni.